Kära fotbollsvänner, välkomna till Sannarps idrottsplats i Halmstad. Här bakom mig så leder Göteborg just nu sin match mot Småland med hela 2-0. Samuel Olsson gjorde 1-0 på straff och Josef Fayad från Angered MBIK gjorde 2-0 för Göteborg. Vinst över Småland med 2-0, betydligt bättre matchen i måndags. Vad är din bild av matchen? Nej, då spelar vi mer som ett lag, framförallt första halvlek. Alla, så vi spelar alltid för varandra, eller vi spelar alla för varandra och inte enskilt. Vi har bra passspel, bra rörelse, allting funkar jättebra. Och vi spelar helt enkelt som ett lag. Andra halvlek blir en annan matchbild. Vi leder, de jagar efter ett mål, lite mer grötigt i matchen, men jag tycker vi har en riktigt bra matchinsats. Mycket bättre än Stockholm, vi har utgått för det. Om du tittar på din egen insats, vad tycker du om det? Jag tycker alltså, jag gör en helt okej insats. Självklart kan jag utveckla. Jag vill göra mål. Assist, men jag tycker jag springer så mycket där uppe. Så jag gör ganska bra, men vad heter det, självklart kan jag utveckla mig mycket bättre och vad heter det, mindre boll, eller mer bollvinster och mindre tappar boll. Nu har ni varit här i några dagar. Ja. Vad är ditt intryck av lägret hittills? Nej, det är en fantastisk upplevelse. Vad heter det, jättefantastiska spelare, jätteroligt, alla är jättegoda. Fantastiskt mat, jätteroligt att möta. Bra. Fantastiskt serie. Tack för att du ville ställa upp. Ja, tack så mycket. Tack.